I höstas så gjorde vi en e-dokumentär om en e-handelspionjär i Sverige. Och nu ska ni få träffa honom. Och han tyckte så mycket om mitt intro då, så jag tänkte att jag skulle köra lite samma sak. Han startade både Icon Media Lab, iCube och e-handelsbolaget Let's Buy It. Han är författare, politiskt engagerad samhällsdebattör. Har agerat jurymedlem i programmet Rivalerna. En uppskattad föreläsare. En del ser honom som en provokatör. Många andra har inspirerats och vågat tack vare hans satsningar. Jag hälsar en av e-handelspionjärerna, Johan Stahl von Holstein, välkommen. Jag pussar på dig igen. Nu är vi här, Johan. Ja, vad kul. Mycket folk. Ja. Det är superhäftigt. Du, vad tycker du om de här idéerna som du har sett nu? Jag måste säga att det finns så otroligt många duktiga entreprenörer i Sverige. Mm. Och att det finns en sån kreativitet och vilja och ett sånt mod. Det är som Sven sa, det har hänt mycket på de sista 15 åren. Ja. Och jag bor ju i Singapore nu, som där staten gör allt för att man ska få igång entreprenörskapet, och de vill sätta framförallt den här typen av branscher, internetbranscher, på kartan. Och det finns ju inte i närheten av vad det finns här. Jag tror att det här är ledande i världen. Mm. Vad är det som gör att vi har det här entreprenörskapet ändå? Ja, det var ju att jag fick igång allt. Nej. Nej, men jag tror att det är någonting. Jag har bott 28 år i mitt liv utomlands, och jag blir inte klok på hur det kan komma så mycket bra härifrån när det finns också så jävla mycket som motarbetar oss med åt helvete för höga skatter och konstig byråkrati, och där man bara satsar på de gamla storföretagen. Så jag kan inte förklara varför det kommer. Det är otroligt häftigt, för det finns en enorm kreativitet och vilja att skapa saker. Men kan det inte vara så att vi går igenom lite ett stålbad så vi slipas ganska bra? Alltså, det är ju inget stålbad vi går igenom nu. Mm. Om man jämför med vad de har i Grekland och Spanien och annat. Man tittar på ta England, 80 miljoner människor som talar engelska som första språk. Och jag kan inte komma på ett enda riktigt stort globalt accepterat engelskt internetföretag. De hade Last.fm som såldes och sen gick i konkurs. Mm. Medan Sverige har liksom Pricerunner, Kazaa, Pirate Bay, Skype. Det bara går på. Och vi är 9 miljoner som snackar svenska, the middle of nowhere. Så att jag tror vi har enormt mycket att tacka Alfred Nobel för. Och det som har kommit under hela den perioden efter, med Ericsson som varit vårt största bolag i generationer, som har gjort att vi har skapat en utbildningsstruktur som är riktad väldigt mycket mot forskning och utveckling. Wallenbergarna pumpar in miljarder i forskning och utveckling, och jättebra universitet. Så att det finns mycket som spelar in som är positivt. Men framförallt är det så att för 15 år sedan när vi drog igång internetindustrin, det var inte bara jag, det var en massa svenska ungdomar som var tidigt ute. Till och med jag var ungdom på den tiden. Long time ago. Så blev det ändå. Då gick folk från att drömma om att bara jobba för storföretag och få fina titlar till att drömma om att få förändra världen, att få vara med och utvecklas, att få bygga internationella varumärken, att sätta sitt avtryck på någonting. Så att det är en fantastisk utveckling som varit. Du har ju arbetat en del med investeringar själv. Och när skulle du säga att man vet att man har en bra idé? Vad behöver man för ingredienser? Jag brukar säga att det spelar inte så stor roll om det är en bra eller en dålig idé. Det viktiga är att du är en duktig entreprenör. Jobba hårdare än alla andra. Satsa mer. Ta mer risk. Förstå att det tar dubbelt så lång tid som du trodde och kostar dubbelt så mycket pengar. Näka ju upp. Man ska vara lite halvdum. Liksom. Man får inte inse alla hot och problem. Det var någon som sa här att ja, det är mycket, mycket svårare idag att starta e-commerce därför att nu finns det så mycket konkurrens. Jag menar, för 15 år sedan fanns det ju inga som använde det. Det fanns inga betalsystem, fanns ingen logistik, fanns ingen distribution, det fanns inga kunder där liksom. Och sen har du pratat mycket om det här med att ta ansvar och våga.
Ja, det är ju min politiska grundinställning är att det personliga ansvaret är otroligt viktigt. Det är därför jag tycker att entreprenörskap är så otroligt fint. Därför att det är, där tar du personligt ansvar för din egen försörjning. Vad skulle du säga att man ska tänka på om man ska göra en presentation som killarna gjorde för Sven Hagström i morse? Han sa ju mycket personlighet. Men jag tror att man måste träna jävligt mycket på att träffa människor, att sitta och tala inför människor. Och att det är någonting som jag tycker är fel i svenska skolan. Att jämföra med amerikaner. Alla amerikaner kan ställa sig på scen och hålla en bra föreläsning. Och väldigt många svenskar är mediokra. Även om även det har blivit mycket bättre i sista åren. Så att du har ju haft mycket kontakt med investerare såklart. Hur lång tid skulle du uppskatta att en e-handelsverksamhet måste visa resultat? Det är en svår fråga, men... Jag är ju betydligt långsiktigare än de allra flesta. Och det tror inte folk att det är, men det är för att jag vet hur jävla lång tid det tar att bygga ett bra bolag. Och om man tittar på iCube, min inkubator, det är fantastiskt. Fantastiska bolag som kommer ut därifrån nu. Idén till Wrap kommer därifrån via Squeeze. Vi har ett bolag som heter Tunigo. Bolaget heter Snowfish som hade 10 värdelösa år och som sedan kommer få upp med en produkt som heter Tunigo som finns integrerad på Spotify. Så att, det tar tid och den som är hängiven och dedikerad och näkar ju upp kommer till sist att lyckas. Och sen tycker jag ju så mycket om det vi pratade om med mentorskapet. Hur viktigt det har varit för dig. Och du hade ju... Ja, alltså jag tror att man tittar på... Jag har pluggat i USA och deras utbildning är inte särskilt bra om man jämför med svensk. Och de är som de är, amerikaner. Och ändå så bankar de skiten och resten av västvärlden i tillväxt decennie efter decennie efter decennie. Och anledningen är att de är hela tiden tro på sig själva och tro på att hjälpa andra. That's good for you, man. Go for it. Så här och, så. Och sen bara kör de. Mm. Så just det där med att peppa folk. Folk säger alltid liksom ska lyssna om massa nej-sägare runt omkring dig. För fan, hela världen är full av nej-sägare. Du ska bara ha ja-sägare runt dig som tror på dig och peppa dig och klappa dig i ryggen. Och därför att det behöver du. För att du kommer liksom att vara... Entreprenörskapet är så svårt. Och det är så många gånger som till och med fantastiska idéer, produkter och bolag är alla nära konkurs med jämna mellanrum under många år framåt. Och då behöver man en massa positiva, starka, dynamiska människor som stöttar och hjälper. Mm. Kan du inte berätta lite grann om din mentor? Jan Stenbeck? Mm. Nej, han var ju en fantastisk människa. Och han hade ju sina sidor, precis som alla människor har, och jag har mina. Men han var kanske den smartaste människa jag har träffat. Jag har aldrig träffat någon som visste så mycket om så många saker. Och inte på att han var så jävla intelligent, utan för att han var så jävla nyfiken på livet och på... Och så hängiven, passionerat hängiven till de saker som intresserade honom. Mm. Han sa så mycket bra saker. Han var den första människan, förutom mamma, som verkligen trodde på mig. Mm. Och han klappade mig ständigt på ryggen och gav mig... uppmuntran och friheter, och jag fick liksom chansen att göra bort mig, och när jag gjorde bort mig så skällde han så in i bänken. Så att det var fantastisk mentor. Både du och jag önskar ju så innerligt att det skapas bättre förutsättningar för e-handelsentreprenörer eller entreprenörer överlag. Vad kan vi göra för att det ska bli bättre förutsättningar? Jag tycker ju att man ska använda mycket av sina pengar som man egentligen inte behöver till att investera i entreprenörsprojekt. Man ska verkligen se till att i USA säger man att de första pengarna hittar man från friends, fools and family. Och man ska se det där som att det är en kul och rolig sak att vara nära en entreprenör, att se en människa brinna passionerat för det de tror på som är hopplöst svårt att lyckas med. Och man ska se det där, det är roligare att förlora 1 miljon kronor på 3 år på en entreprenör än att spela bort 1 miljon kronor på travet under en 3-årsperiod. Och sannolikheten att man lyckas är faktiskt väldigt mycket bättre om man ger ett stöd till entreprenören, om man ger entreprenören tid och man är där och stöttar. Jag älskar entreprenörskapet. Jag har förlorat hur mycket pengar som helst på entreprenörer, men det är hur roligt som helst. Jag tänker bara som när man ser TikTales och deras idé, hur enkelt det är att starta e-handel idag. Om vi tänker på tiden när du startade Let's Buy It. Vad tänker du då?
Jag har ju blivit häcklad i Sverige för ett spajet i 10 år. De skriver fortfarande om julgranarna vi skickade ut över hela Sverige. Men de har liksom satt det där skrattet i halsen lite grann nu när Groupon är värd 70 miljarder. Och det bevisar bara, jag skulle ju aldrig gett upp. Alltså jag skulle ju aldrig lyssna på alla jävla nej-sägare som sa att nu är det IT-bubbla, nu kommer vi sluta använda internet. Det trodde man ju nästan 2001-2002, men det var ju ingen IT-bubbla, det var en finansiell bubbla inom IT-sektorn. Är det någon här inne som använder internet mindre idag än 2000? Så att vad jag skulle ha gjort är att bita ihop, stannat kvar med Let's Buy It, och så hade jag varit Groupon 2004-2005 istället, ett par år innan Groupon. Så man ska aldrig ge upp. Men det här att tekniken är så enkel idag jämfört med då? Ja, vi hade projekt med Allians, med världens största försäkringsbolag, som kostade 200 miljoner kronor. Jag tror att det, liksom knäcker min 13-årige son ihop på en eftermiddag nu. Så att, kanske inte riktigt. Men det är ju, återigen det här med hur svårt det är att starta e-commerce idag. Det är ju bara att köra. Samtidigt som man tittar just i Sverige, där vi ändå bara uppnått 5% av detaljhandeln om man jämför med många andra länder både i Europa och framförallt även i USA, som har helt andra nivåer av sin e-handel. Vad tror du att det beror på? Ja, jag kan inte riktigt svara på det. Det är förvånande med tanke på att vi ligger längst fram i allting annat. För det kändes ju någonstans 99 som att nej, men det där skulle vi absolut inte ha några problem att uppnå liksom. Samtidigt är 5% är ju ohyggligt mycket. Alltså om man tittar på det, vad det betyder i faktiska siffror och så vidare, och vad det har inneburit för traditionell handel. Så man ska inte glömma bort dem, att det är många som den enes bröd, den andres död. Men jag kan inte riktigt svara på varför det skulle vara mindre i Sverige. Det är lite förvånande. Ska vi ta några frågor från panelen och se vad som har kommit in på Twitter? Ja. Jag först hade en fråga. Jag bor i USA och hör mycket att man ska fail fast, säger de, men sen hoppa på nästa tåg. Och du har ju rätt i det där att de vågar satsa mer, men du säger att man aldrig ska ge upp. Men har du någon gång satt några kriterier för när man kanske ändå borde hoppa på något annat tåg istället? Jag tror så här att om du är rätt skrot och korn ska du aldrig ge upp. Däremot så är det väldigt många som inte är rätt skrot och korn, och de kan lika gärna ge upp tidigt som ge upp sent. Så det handlar om att om du har gett dig fan på att du ska lyckas, då kommer du att lyckas. Så enkelt är det. Fler frågor? Du pratar om att man ska köra, bara kör. Hur viktig är strategin då? Den är ju jävligt viktig från tid till annan. Den ändras ju hela tiden. Om man tar det här bolaget Snowfish, som började med att de skulle bygga ett bolag som skulle döda MySpace och se till att musiker skulle kunna börja tjäna pengar på att göra musik. 5-6 år senare så lanserade de en produkt där de kategoriserar och gör alla söklistor på Spotify 1 miljard stycken sökbara och uppnåbara. Så att det är en helt annan. Alltså man måste hela tiden vara dynamisk. Så har man plötsligt kommit upp på det här som är det är så här vi ska göra, då blir ju strategin jävligt viktig. Men den strategi de hade från början är ju jävligt oviktig idag. Så dynamisk, flexibel liksom. Det är som en boxningsmatch. Man får en smäll med höger och jabbar man, och sen så man får flytta sig hela tiden. Du är lite orolig över en viss utveckling på nätet, och det är ju det här med att man inte äger sin egen identitet. Och det är mycket mer än bara lite orolig. Jag är totalt jävla vettskrämd. Facebook och Google är riktigt jävla onda människor. Och jag är fundamentalt övertygad om att om ingenting kraftigt förändras, om inte de riktigt stoppas, så kan det vara slutet på vår civilisation på 30-40 års sikt. När man låter tekniken styra människan istället för att låta människan få hjälp av tekniken, då är det något som har blivit jävligt fel. Då är vi på väg mot Terminator och annan skit. Och jag har precis bestämt mig för att gå in i ett bolag som heter Spinglow. Det är egentligen två olika bolag, ett bolag som heter Synchronize och så är det en webbsida som heter Spinglow, som är en konkurrent till Facebook, som vill ge tillbaka allt ägande och all energi och allt kunnande till människorna, så att du kan kapitalisera på erfarenheter och kunskap, men också att du aktivt ska kunna sälja.
Och jag tror att det där är otroligt viktigt. Mm. Det är egentligen ett MLM-företag, ett multi-level marketingbolag, där du kan sälja i nätverk och utnyttja dina nätverk. Och jag tror att folk har blivit så vana vid att arbeta och leva i de sociala nätverken att de kommer förväntas att kunna fortsätta att jobba och verka i dem yrkesmässigt. Mm. Och att, alltså som Facebook säger att men du får inte jobba, du får inte tjäna pengar, det här ska du bara vara lalla och visa. Det är ju helt, det är barockt. Mm. Och att de, om jag lägger mig på den här soffan och låter en psykolog sitta och analysera mig i 2 timmar i månaden så är han han får enligt lag inte berätta för någon vad jag har berättat för honom, inte ens för polisen. Mm. Men på Facebook kan jag spendera 3 timmar om dagen och så har de världens bästa datorer för att analysera det här och bygga en profil på mig som de sen säljer till vem som helst. Men hur fan dumma är politikerna som inte fattar detta? Och alla ni som lägger ut era liv på dem. Och jag som gör det också, men jag gör det för att man ska hålla sina vänner nära och sina fiender ännu närmare. Så att, watch me kill Facebook. They're already dead, they just don't know it. Johan, när får vi se dig starta e-handel igen? Jag har bestämt mig för att lägga all min tid på bolag som ger styrka och kraft åt individen. Att man ska få värde tillbaka. Ska ni trycka like, ska ni få ett glas champagne. Och det finns ett bolag som heter Show My Buy som jag har gått in i aktivt också och hjälper till. Där man, om man handlar någonting så kan man visa upp det på Facebook. Att man har handlat någonting, då får man en fri frakt eller vad de här bolagen nu är. Och det har visat sig på ganska kort tid, på 4 månader dubbla försäljningen för e-commerce-sajten. Så det finns en fantastisk kraft i att ge värden tillbaka till människorna. Mm. Så det är min stora bett över vad som kommer att hända här. Folk kommer att göra revolution mot de här tjuvarna Google och Facebook. Folk kommer att vilja tjäna pengar. Och alla som kommer att ge kraft och möjlighet för människor att göra detta kommer att lyckas, tror jag. Det finns många industrier däremellan. Jag tycker att du ska höra en intressant reflektion som Niklas, du kom med. Du hade träffat en amerikan som var professor i europeiskt entreprenörskap som undrar var svenskar höll hus någonstans. Ja, det gällde då specifikt att han ansåg att Sverige var underrepresenterat i Silicon Valley och runt Stanford University kunde han se Norwegian Incubator som var finansierad av norska staten. Han kunde se Finland överallt, han kunde se Danmark, han kunde se Estland, men Sverige fanns inte där. Inte i samma utsträckning i alla fall. Och då kan man ju ställa sig 2 frågor. Håller du med om det perspektivet? Och det andra, tycker du att det är viktigt att vara i Silicon Valley eller kan man lika gärna sitta i Singapore? Ja, men då kan man ju säga så här, att det är bevisat att även professorer kan vara idioter. Hela Silicon Valley är fullt med svenskar. Det är bara det att de är så jävla bra på engelska och att de antagligen inte fattar att de är svenskar. Halva Googles ledning, jag tror Googles globala marknadschef är svensk. Yahoos produktchef är svensk. Alltså det finns så mycket svenska så att man nästan kan gå runt och tala svenska på gatorna. Så att han vet inte vad han snackar om.